Där var det minerat och där också. Och eftersom ubåten befann sig här inne så var enda vägen ut genom den här trånga lilla passagen som vi hade fullständig kontroll över. Och ändå kunde den ta sig ut? Ja. Och de här kryssen, vad betyder de? Ja, det verkar vara någon slags positionsmarkering. Den där grejen som Lundbergs son hade i ryggsäcken, det var väl en avlyssningsutrustning eller? Ja, jag har aldrig hört talas om någon sån avlyssningsutrustning. Men om det inte var för att lyssna av, vad skulle man ha det till då? Den där grejen som du säger, hur såg den ut? Den ser ut som en transponder. Transponder? Ja, det är en slags sändare som skickar ut radarsignaler. Så att ubåtar kan navigera bättre i trånga farvatten. Men om man lägger ut transponder där mitt under pågående ubåtsjakt i Hårsfjärden? Ja, det skulle ju vara landsförräderi helt enkelt.